Energy in the morning med Micke, Alex och positiva Fredrik. Vardagar 6-10 på Sveriges hitstation nummer 1. Positiva Fredriks fredagslista. Positiva Fredriks fredagslista som varje fredag listar tre saker som förtjänar att bli listade. Mm. Och vi har ju varit inne på mejl en hel del under morgonen. Just det, verkar ha blivit lite tema här idag. Det är kul med mejl. Ja, jätteroligt. Det luktar 2060. Oh ja. Mm. Berätta. Jo, vi har ju en gemensam mejlbox. Ja. Alex@energy.se. Men går man in på vår hemsida, eller förutom då att man kan mejla, så kan man mejla till oss liksom lite mer personligt. Det är så, den mejlfunktionen som finns på hemsidan går till Alex mailbox. Ja, men sen så kan man ju då klicka sig lite vidare. Då kan man mejla så du bara kommer till Micke eller bara till Alex eller bara till mig. Där ramlar in lite mejl. Jag ska inte säga att jag blir mejlbombad, men det kommer lite mejl sådär lite då och då. En del korta, en del långa. Lite ris och lite ros. Jag har hittat tre korta favoritmejlar som har varit in här under sista tiden, som jag tänkte. Okay. Ska vi sätta igång? Positiva Fredriks fredagslista. Tre korta favoritmejl till Fredriks mailbox. Nummer 3. Det kommer från Ussi, 29 år i Malmö. Du verkar vara välutbildad, dryg och snobbig. Vad i helvete gör du som radiopratare? Ja. Nummer 2. Daniela, 22 år i Åkersberga, skriver så här. Om det är till någon tröst, du är inte snyggare än Micke, men du ser ganska poetisk ut. Jag vet inte om det är någon tröst. Och så första platsen på Positiva Fredriks fredagslista, fredagslista över tre favoritmail som har kommit. Ja. Nummer 1. Susanne, 17 år, Hisingen. Du ser ut som en riktig nörd. Hur gammal är du egentligen? Alltid kul med mail, eller hur? Ja. Positiva Fredriks fredagslista. Vill du höra mer av Energy in the Morning? Lyssna på 105,1 i Stockholm, 105,2 i Malmö och 105,3 i Göteborg. Eller på www.energy.se.